Krönika, Wahlgrens värld, vi vet redan allt, nu drabbas Pernilla igen. Hans Wahlgrens bortgång har verkligen berört många, även oss som aldrig ens fick lära känna honom. Nu måste Pernilla och familjen återigen behöva gå igenom sorgen på grund av Wahlgrens värld, skriver Hens Angelica Hedlund. Wahlgrens värld är inne på sin 15:e säsong, och egentligen är det ett program som man inte borde tröttna på. Sättet som Pernilla och gänget bjuder på sig själva och hur de kan vända en stel situation till något roligt är i särklass det genialaste jag vet. Men jag förstår om tv-tittare tröttnar nu. Sättet som Pernilla och gänget bjuder på sig själva och hur de kan vända en stel situation till något roligt är i särklass det genialaste jag vet. TV-landskapet har förändrats och sociala medier har tagit över. Så det som man får se i Wahlgrens värld nu för tiden, har man ju redan sett på Instagram för ett halvår sedan. Ett oundvikligt problem eftersom vi älskar Pernilla Wahlgren och Bianca Ingrosso just för att de är så pass öppna som de är på sociala medier. När jag träffade Pernilla förra veckan sa hon så här om saken. Ja, alltså ända sedan start har det ju varit så att vi spelar in ungefär ett halvår innan det sänds. Men för att få till alla de här otroliga avsnitten så krävs det att det får gå en tid. Det blir som en dagbok, det blir som en resumé, förklarade hon. Att man får se saker som hände för ett halvår sedan gör väl inte egentligen så mycket i sig. Men lite old news blev det faktiskt nu i våras när man fick se Bianca Ingrosso öppna upp sin Kaja pop-up store på NK, som var en snackis för ett halvår sedan. Nu har vi dock nått fram till vårens stora snackis, Hans Wahlgren. Inför den här säsongen hade jag en klump i magen över vad som ska visas med tanke på det senaste halvårets händelser. Att Pernilla och familjen återigen ska behöva se hur det gick till när de fick Hans Wahlgrens cancerbesked känns så tungt. De har ju redan bearbetat sorgen i 7 månader, och nu ska de alltså behöva göra det igen tillsammans med hela svenska folket. Jag minns själv hur det var när min morfar gick bort förra året. Så fort något påminde om honom så brast jag ut i gråt. Nu ska allt visas på tv, människor ska komma fram och beklaga sorgen och klipp kommer göras på Instagram. Det är verkligen tur att familjen Wahlgren, Ingrosso är sådana superproffs när det kommer till offentlighet. Något som däremot ska bli väldigt kul att se är bröllopsavsnittet som nu har släppts på Max. Det där hemliga bröllopet som gick av stapeln utan att någon visste var och varför. Men nu ska vi alltså äntligen få se hur det gick till och när ni ser avsnittet kan jag lova er en sak, det är inte ett öga torrt. Med det sagt, Wahlgrens värld, sluta aldrig med det ni gör. Men det hade varit kul med avsnitt som är filmade lite mer i nutid.